Ja, Stockholm Open är ju en väldigt, väldigt rolig turnering. Alltid kul med tennis. Och både 86 och 87 så fick jag ju vara med och vinna turneringen. Och det var ju jätteroligt. Och tycker det är väldigt kul att titta tillbaks på den tiden och inse att jag vann Stockholm Open 2 gånger. Det är ju jätteroligt och det gör mig varm i hjärtat faktiskt. Så det är ju jätteroligt. Ja, Stockholm Open är först och främst titta på tennis. Det är alltid roligt bara för att man känner sig hemma. Jag minns ju själv när jag var 9-10 år och stod och slog på garageporten hemma i Södertälje. Och då drömde man ju om Stockholm Open bara för att det var en stor turnering. Och sen så när jag var 17 så spelade jag min första final, 73 mot Tom Gorman. Och förlorade den, bara för att han var mycket bättre spelare än vad jag var. Stockholm Open är ju en väldigt, väldigt viktig turnering för många spelare. Samtidigt så måste det primära hos alla tennisspelare vara att försöka ta en plats i Davis Cup-laget. Davis Cup är ju egentligen en betydligt viktigare, mer meningsfull turnering än Stockholm Open. Och jag har ju själv varit med och vunnit Davis Cup 98. Jag och Niklas Kulti vann ju dubbeln där mot två italienare i Davis Cup. På en skala 1-10 så skulle jag väl vilja säga att Stockholm Open är det som gör att jag tycker det är fantastiskt roligt med sporten. Jag tycker att det är viktigt för svensk tennis att ha den turneringen, för jag är oroad för svensk tennis framtid. Och det beror på att jag tror inte att passionen finns hos de unga killar och tjejer idag som kommer fram att slita lika hårt som bland annat jag gjorde för att bli bra. Ja, Stockholm Open är ju fantastisk och våra mest framgångsrika svenska spelare måste ju utan tvekan vara Jonas Björkman. Jonas Björkman vann dubbelturneringen 2003, 2007 och 2008. Sista året där, 2008, så vann han turneringen tillsammans med en zimbabwisk spelare vid namn Kevin Alliet. Kevin Alliet, vars far Robert Alliet, spelade i dåvarande Rhodesias såväl hockey som cricketlandslag i mitten på 70-talet. Och när Rhodesia mycket oväntat vann den berömda cricketturneringen Gillette Cup 1978 så var Robert en av de mest framstående spelarna i laget. Och det var mycket oväntat att Rhodesia skulle vinna den turneringen därför att de hade en stor konflikt.